20. I figuren visas grafen till funktionen y lika med 2x upphöjt till 3 minus 3x upphöjt till 2 minus 3x plus 2. Och med hjälp av den så ska vi nu lösa ekvationen 2 cos kubik x minus 3 cos kvadrat x minus 3 cos x plus 2. Det ni direkt ser är ju likheterna mellan de här två ekvationerna. Ni ser det är i första fallet den som är ritad i grafen en funktion i x, medan den som vi ska lösa är en funktion i cosinus x. Om jag hade ersatt i den första x med cosinus x, då får jag ju den ekvation som jag är ålagd att lösa. Och det är den första observationen. Den andra observationen är att vi faktiskt får faktoriseringen av funktionen y ur grafen. Ni ser att vi har ju nollställena här är ju givna. Vi vet att x lika med minus 1, x lika med 0,5 och x lika med 2. Det här är funktionens nollställen. Och därmed måste dessa nollställen också vara nollställen till motsvarande funktion uttryckt i cosinus x. Så det vi har att förhålla oss till är tre stycken ekvationer i cosinus. Nämligen, vi har cosinus x lika med minus 1. Den får vi lösa. Vi har också cosinus x lika med 0,5. Och cosinus x lika med 2. Och den där sista, den kommer inte gå att lösa. Det är inte möjligt. Om vi tittar på en enhetscirkel så det går ju aldrig att hitta en vinkel där cosinus x skulle vara lika med 2. Det skulle ju vara här ute någonstans. Men det går ju inte. Utan cosinus x är värden som vi får på den här axeln mellan minus 1 och här är minus 1 och här är 1. Och när cosinus x är lika med minus 1 då befinner vi oss här. Det vill säga här är vinkeln 180 grader. Så den första ekvationen här uppe, där kan vi skriva att x är lika med 180 grader plus 1 gånger 360. Så den träffar den varje varv. Varje varv så kommer den till minus 1 här borta, 180 grader. Men cosinus 2 funkar ju inte, så den här saknar lösning. Det kanske är enklare att se det som att hur ser den ut när den svänger den här cosinusfunktionen? Jo, den går ju så här ungefär. Ja, inte riktigt snyggt. Men den kommer aldrig upp till 2. Den kommer ju bara upp till 1 och den kommer bara ner till minus 1. Så därför så saknar den lösning. Cosinus lika med 0,5 däremot. 0,5 det är ungefär här. Så den har ju lösning. Den har ju en här och en där ungefär. Men där finns det två stycken lösningar. Och de ska vi också ta reda på. Så för cosinus x lika med 0,5 om vi kollar i tabellen. När är cosinus x lika med en halv? Jo, för 60 grader. Så det betyder att x här är lika med plus minus 60 grader plus 1 gånger 360 grader. Och därmed är vi färdiga. Vi har våra lösningar så jag skriver med rött här. X kan vara, vi kan kalla det för 1. X1 kan vara 180 grader plus 1 gånger 360 grader. X2, 3 kan vara plus minus 60 grader plus 1 gånger 360 grader. Så det är att de träffar den, ska vi se, de träffar alltså den där punkten och den punkten för varje varv, för varje 360 graders rotation eller varv.